The Gigantic Beard That Was Evil. Oj. Av Stephen Collins. Det här är en ganska färsk bok som handlar om ett en speciell plats som heter här, eller here. Mm-hmm. Och som är, där är allt väldigt prydligt och fint. Och här är det hemska där. Där det är kaos. Oj. Och hemskheter. Det här låter som en fem i flera fyra elefanter. Mm. Här är här där man är. Ja, precis. Ja. Och sen följer en saga för vuxna kan man säga, med, som är otroligt fint illustrerad med mjuk blyerts. Jag tror han har 2B i pennan, tror jag. Ja, okay. Det var huvudpersonen. Han gillar att sitta och titta ut genom fönster och rita av det han ser. Ja, okay. Och lyssna på The Bangles, An Eternal Flame. Jaha, det är en fin låt. Ja, faktiskt. Kan du sjunga den? Close your eyes. Darling. Precis, ja. Det är den, ja, just det. Mycket fin. Eternal Flame. Ja, precis. Den sitter och lyssnar på repeat. Aha, okay. I det oändliga. Ja. I detta otroligt väl ansade och prydda samhälle. Påminner om Nordkorea ungefär. Där allt, alla är slätrakade och allt ser korrekt ut. Han har ett litet hårstrå i sin mustasch. Och that's it. Och han har försökt ta bort det här hårstrået ibland. Men det bara kommer tillbaka direkt. Okay. Ja. Det är och, som Homer Simpsons skäggstubb ungefär. Det kan man säga. Och han vill ju egentligen bara fortsätta med det han gör. Gå till jobbet, sköta sitt, sitta hemma och rita och lyssna på The Bangles. Mm. Men en dag så säger bara puff. Och han känner något svart som hettar till i hans ansikte. Det är ett skägg som bara börjar växa ohämmat på hans haka. Och han trimmar ner skägget. Vad fan, nej, vad är det som händer? Varför händer det här med mig? Men det bara växer ut igen. Och till slut går det inte ens att klippa. Det är stenhårt. Oj. Och han bara ger upp. Jag kan inte göra något. Nu skiter jag det här. Jag bara sitter och tecknar och lyssnar på en Eternal Flame. Okay. Ändå. Och skägget bara växer till enorm storlek. Det kraschar ut genom hans fönster. Och det kommer folk och tittar på det enorma skägget. Ja. Vad är det här? Och det är ett, folk ser direkt att det här är ett ont skägg. Mm. För att det kan inte tuktas. Nej, okay. Det är inte prydligt. Jag försöker såga av det. Det går inte. Nej. Skulle man kunna läsa in någon slags analogi i det här skägget? Ja, det kan man nog göra. Jag låter det vara osagt. Däremot så vill jag uppmana alla att införskaffa denna trevliga rätt stora bok. Jättestora bok. För det var en väldigt angenäm läsupplevelse. Och det är stort, fint, otroligt fint tecknat. Och som sagt, det är som en vuxen saga med ibland så rimmar det till och med. Jaha. Vilket är ett extra plus. Mm. Och vill man beställa så kan man gå in på www.capegraphicnovels.co.uk. Men som sagt, jag kan absolut rekommendera att kolla in Stephen Collins överhuvudtaget. Han strippar är hysteriskt roliga. Mm. Dessutom. Men, så att han har många strängar på sin lyra. Men nu försökte du undvika någon form av uttalande här. Nu kräver jag av dig. Vad tror du att vad är det här? Vad handlar det om? Vad menar du? Vad är det? Nej, jag vet inte. Jag vill gå in på det. Är det en bok om skägg? Eller vad tror du det här skägget? I slutändan så finns det absolut något. Det finns någonting annat. Man kan tolka, man kan lägga in en tolkning. Ja. Okay. Att det kanske inte är så bra med jättestrikta Nordkoreasamhälle. Nej, okay. Att lite oreda kan vara bra ibland. Jag förstår. Kan man väl säga. Ja, vad bra. Det räcker. Ja, jag vill inte spoila för mycket, för mig. Det är en ganska, det är en tjock bok med en tunn handling. Okay. Det går fort att läsa. Så att ju mer jag berättar, desto mer förtar jag av andras framtida läsglädje. Ja, det är inte bra, det vill jag inte göra. Nej. Så att jag låter det vara så. Ja. Men jag hade en väldigt trevlig stund med den här fina boken.